pappa, idag tänkte jag och min syrra testa pepparkaksrecept. Och vi måste ha ägg, så det är det vi ska köpa nu. Ja, vad vill du säga? Vilken är det du ska? Vilket tror du? Det här brukar vara bra. Okej. Ja, men ta upp som helst. Du bestämmer. Hej, nu så har vi ägg. Nu ska vi prova att göra det här pepparkakshuset som köpte idag. Det är sådana färgkit typ. Det är lite nervös. Man får med en mix. Som ska blanda till en massa olika ingredienser. Lite kristyr som vi har hemma. Och så här lite strussel. Det känns lite coolt att vi kommer få så här fina, bitar. Ja, det blir jättebra. Ska man ha steg ett. Men ska man ha en ugn? Du kan du fixa. Vänta. Vi kan blanda steg ett. Jag vet inte ens hur jag ska blanda. Last steg. Okej. Blanda. Okej, nu tänkte jag visa eller berätta hur man gör. Blanda bakmixen med 10 gram smör. Kan du äta smör med dig? I ett ägg och en tesked honung. Honung också. Fan, det är jag som är ägen. Bearbeta degen väl på ett... Skit i honung. Skit i honung, ta bara. Vi skiter i honung och mjölat bakbord och kavla ut den så att den blir cirka 3 mm tjock. Tillsätt lite mjöl om degen är lös. Klipp ut mallarna för förpackningens insida. Ja, då finns det en sån här mall så vi ska öppna den här. Du ska blanda 10 gram smör. Ska vi smälta smöret eller ska vi... Ja. Mycket 10 gram, hur ska du veta vad 10 gram? Snälla, fast det är inte så mycket. Har du inte hemkunskap? Nej, knappt nu faktiskt. Går du 10 gram mätning? Eller gör man det kanske? Ja, det gör man. Det finns så här små... Ja, men är det grammått? Jag tror det var kilo. Eller... kilo! Man... Min lilla syster där som 5-åring är dum, förklara mig. Hur mycket ska man ha? 10 gram! Det här är 50 gram. Exakt, jag ska ta 50 av det. Får jag visa mig själv? Men jag vet inte, för du kommer bara tycka det är för lite. Nej, men nej, det blir jättebra. Här är för mycket än för lite. Lägg det där i ett glas. Det känns som sådär ost. Lägg det där i ett glas så får du mycket. Eller en kopp. Fast jag tror inte du vill smälta det. Nej, det ska ju vara hårt. Det ska ju vara mycket. Ja. Relax. Okej, men kom. Men du... Vi är inte helt säkra. Du ska bearbeta. Jag ska bearbeta. Degen. Händerna. Mm, precis. Så. Och degen. Nej, tror jag inte. Ja, ah, jo. Mm. Jo. Gumma lilla. Ja. Ska se om den är mörk. Ja, så. Den är... Det ser ut som en kakao. Fast ljudkakao. Det ser ju verkligen inte det är som gravsmöl. Men det ser ut som ljus, jätteljus. Typ såhär, utblandad och boj. Okej, det luktar inte gott. Tycker jag. Ska jag blanda med händerna nu? Ja. Åh gud, det känns inte så. Det känns bara som lite rönt. Jag tror att jag ska smälta smöret. Kan du ta en ny bit då? Vi tar bara till ägg. Ja, det är ju så lite löst. Mm, tar det. Men har du redan tagit ett ägg? Ja. Det var det du ville få. Men det står ju inte där, det är ingenting där. Men det är ju skålet. Jaha! Kan du hjälpa mig? Kommer. Men vad, hur mycket tid du tar? Ja, det här får man ha. Jag klipper lite hår. Jag kan hjälpa ditt hår som jag vill. Kan du hålla fast själv? Nu ska vi sätta de här bitarna och göra... Skära ut och göra själva huset.
Det går skitbra. Nu upptäckte jag också det. Själv ska ni bara fortsätta med. Det funkar inte! Jag ska bara ta min latte. Det var ju bra. Vadå, vad är det som helst? Vi får kavla om och så får vi ha mjöl under, för det här blir ju bra. Det ska jag. Väldigt... Men tjej, vi kan behöva inte förstöra det. Jo. Åh, jävlar. Hillbjuri! Varför kan jag inte spela in? Inte om det minne. Ja, men det är det jag ska fixa. Hur fixar man det? Vi ska det göra. Det här är jättesvårt och vi vet liksom inte hur vi ska göra, så det känns jag liksom... Jag vill ju upp, alltså det är inte där. Ja, så jag vill testa, för vi har gjort vår dego, vi har rätt på ugnen och allt. Jag har köpt såna här smarties med 40 spänn. Det känns lite onödigt att äta upp det bara sådär. Så att, men kan vi testa det på ett annat sätt liksom? Jag får gå lite med oss. Ser du? Nej, men du får vara med. Men det är inte så kul att sitta här själv. Jag tänkte på ett annat sätt. Så att det blev så att trianglar. Så att man kan så här sätta upp dem i kub. Och så sätter man på lite så här grejer. Och sen är det så en glasyr och massa grejer. Så det är liksom en kub. Så att... Yay! Om du vill se den här videon så finns det en länk i beskrivningen. Eller kommer jag lägga upp det på YouTube, eller? Okej. Okay. Jag gav i alla fall upp som ni vet, men duktig Emilia har fortsatt att jobba och nu ska vi in i ugnen i typ 10 minuter. Sen har vi lite M&M's eller? Non-stops. Sen har jag tagit tarik och lagt folie på den så att det ser lite som is. Som is. Okej, det gör inte det, men ja. Bra tanke. Här är pepparkakorna som vi ska sätta fast. Bake till we fail. Ja, men, det här blir jättefint. Jag vill jättegärna se det i filmen. Och så fick vi inte gå. Jag fick Pontus och Thomas på istället. Ja. Vad tycker du om den här lilla degsaken? Rekommenderar du det? Jag rekommenderar verkligen inte, den smakar skit. Alltså, den är inte god och den... Det går inte att kolla ut heller. Ja, rekommenderas inte.